Två matcher idag. Ni inledde med matchen mot SPV. Ja, två matcher på en dag. Det är inte så ofta man har längre. Men ja, det var kanske inte de bästa matcherna rakt igenom. Men vissa perioder är riktigt bra. Slår vi ihop de här två matcherna till en match så är det helt perfekt. Kör vi två perioder eller två sex matcher så blir det lite mindre kanske. Ni inledde båda matcherna starkt men sen fick lite tufft. Ja men exakt. Första perioden och andra idag jättebra. Första i morse jättebra. Så de är ju riktigt bra. Sen blir det enkla mål. Vi tappar lite lätt och framförallt när vi tappar så blir det ganska fort. 2-3-4 som idag och i morse. Det får ju inte hända bara. Sen att det blir så. Det blev som en klassik sist också två gånger. Det är något vi har jobbat med. Er första förlust, är det någonting som påverkar mentalt? Nej, till det positiva i så fall. Den kommer komma förr eller senare och det är lika bra att vi får lära oss hur det känns att förlora ganska tidigt. Nu gjorde vi det förra året också, det räckte, men jag tror det är ganska bra för oss. Då ser vi att vad vi gör fel egentligen, att det går att förlora när man tar jobbet. Och det märkte vi ganska tidigt mot finnarna. Nu är ändå gruppspelet avklarat här på Scandic Cup, hur känns det? Alltid bra att gå vidare från gruppen, så det är skönt. Och sagt, nu är det två matcher istället för tre matcher kvar, eller fem matcher då från början, så vi jobbar av dem en efter en. Så nu är det semi imorgon. Semi imorgon mot Dalen. Blir publiktryck för hemmalaget kanske? Ja, det borde det bli. De brukar ha mycket publik och cup drar väl alltid folk. Jag har ganska mycket folk här överlag tycker jag. Ja, vi har haft några drabbningar i hallen. Jag vet inte hur många slutspel man har haft Dalen i de senaste åren, men det blir kul. Vad förväntar du för matchbild? Som alla våra matchspelare. Jag tycker att alla matcher vi spelar är ganska identiska matchbilder. Vi har ganska mycket boll att trycka på. Och gör vi bra, gör vi mål. Gör vi inte så bra som idag och i början slutet av förra matchen så blir inte så bra. För egen del, det känns som du producerar mer och mer. Ja, absolut. Börjar komma in i det bättre och bättre. Hela femman idag gör ju mindre bra match i morse som alla gör på sista två perioderna. Och den här perioden, eller den här matchen är väl många steg åt rätt håll. Det är väl ett mål bakåt där som är onödigt, men ja, något mål på match kanske det blir. Så ja. Den är uppåtgående, så nu tar vi tag i den till imorgon också. Och hur går det imorgon? Vinst. Då får jag tacka så mycket. Tack själv, Adam.